Så, välkomna till prästens vardagsrum. Jag tror att det här kan vara tagning 10 typ. För det är svårt att filma sig själv och titta in i kameran hela tiden. Prästens vardags... Åh, just det. Kameran. Nu glömde jag vad kameran var. Okay. Där var den. Men nu sitter jag i alla fall hemma och idag ska jag prata om Kristus. Och sist jag spelade in ett avsnitt för det här så var jag hos Svenska kyrkans unga i Uppsala. Och de hade en stor gammal bibel som jag fick läsa ur. Den har jag ju såklart inte hemma, men istället har jag faktiskt en ganska stor, ganska gammal bibel. Och den ska jag börja med att läsa ur nu, ur Romarbrevets 15 kapitel. Där skriver Paulus så här: vi som är och starka är och pliktiga att bära de svagas skröpligheter och att icke leva oss själva till behag. Var och en av oss må leva sin nästa till behag, honom till fromma och honom till uppbyggelse. Kristus ledde ju icke sig själv till behag, utan med honom skedde, så som det är skrivet, dina smädares smädelser hava fallit över mig. Paulus här är ju klart ute efter att vi ska ta hand om de utsatta och svaga, eller de svagas skröpligheter, som han skriver. Men det jag är ute efter här, det är ett bra budskap, men det jag är ute efter här, det är att han skriver Kristus. Han skriver inte Jesus. Han skriver inte Jesus Kristus, han skriver bara Kristus. Och det är egentligen speciellt, för att Kristus är inte ett namn, utan det är en titel. Och när man, många har ju titlar, jag har titeln präst, och jag uppskattar när folk kallar mig för präst. Ofta kan ungdomar som vill med något ropa, är det prästen? Eller så, eller ropa bara på prästen. Och det är fint. Eller ska man säga, ja, men som prästen sa. Om man då oftast träffar mig, eller om man är i en grupp som oftast träffar mig som präst, då vet man att man pratar om samma person. Men ska man säga bara prästen så där till någon som inte känner mig, då skulle inte den personen förstå att det var jag. Och alla fattar att jag heter inte prästen, jag heter Simon. Och så där är det egentligen också med Kristus, det är en titel. Och den kommer ifrån, Kristus är ett grekiskt ord som kommer från hebreiskan, eller en översättning av hebreiskans Messias. Så Messias på hebreiska blir Christos egentligen på grekiska. Och på svenska, om man översätter det här, så blir det den smorde. Så Kristus och Messias betyder den smorde. Och det är en titel. Men ganska tidigt bland de som trodde att Jesus var Guds son, så börjar man tänka att det finns bara en som är den smorde. Så när man säger Kristus, då pratar man alltid om samma person. Och det är Jesus. Och därför blev det nästan som ett namn för honom. Man började använda det så pass mycket om bara Jesus, så att det blev Kristus. Och det funkar att man bara säger Kristus och menar Jesus. Men titeln är ju som sagt, det är en titel som är separat från Jesus. Och den kommer egentligen från en urgammal sed som finns i Gamla Testamentet. Där man smörjer människor till speciella uppdrag. Man smörjer med olja. Och då tänker man sig att när man smörjer sådär så får man något speciellt ifrån Gud. Man går in i det här uppdraget. Och man kunde bli smord till att vara präst, att vara profet. Men det allra vanligaste, att man smordes till att bli kung. Så när det i Gamla Testamentet står Herren smorde, så syftar man oftast på Israels kung, som är Herrens smorde, alltså Messias. Men genom Israels historia, så man börjar ju någonstans, eller man hade ju kung en gång i tiden. Kung David var den första kungen i Israel, och sen följer det många kungar. Riket splittras i nordriket Israel, sydriket Juda och så vidare. Men till slut så faller båda de här. Så de faller under andra kungar, andra riken. Och man har liksom ingen kung att smörja jämt. Man har ingen som man kan utse till Messias här. Och man börjar längta. Man längtar efter befrielse. Man längtar efter att en ättling, en arvtagare till kung David, ska komma och befria Israel från alla som ockuperar eller förtrycker, alla som anfaller, och återupprätta det enade Israel som fanns under kung David. Man ska återigen bli det man en gång var. Och man längtar efter den här kungen som ska komma. En messias som ska komma och befria. Men det finns också en längtan efter
att Messias kan vara en präst eller en profet. Eller kanske en blandning. Så en del längtade efter mer än en Messias. Man längtade efter en kung, men också efter en präst och kanske efter en profet som skulle komma tillsammans och återupprätta både templet i Jerusalem när det hade fallit, och som skulle se till att det sköttes på rätt sätt, och efter en kung som skulle styra landet och sådär. Så man längtade extremt mycket efter det här när Jesus föddes. Man stod under, man var ockuperad under romarna, det fanns en hel del människor som tyckte att det gick fel till i templet och sådär. Och man längtade efter den här Messias, eller de här messiorna som skulle komma. Och där föds Jesus. Och den här längtan kan vi möta också i Lukas evangeliet, inte minst. När Jesus tas till templet som liten, och Hanna och Simeon får möta Jesus. Och de säger att vi har längtat efter Israels befriare. Den ska komma och befria Israel, rädda Israel. Och nu har vi fått se honom. Det är Jesus då. Och genom evangelierna så får vi se hur Jesus beskrivs som, hur han liksom uppfyller profetiorna om hur Messias ska vara. Han profeterar. Han kritiserar alltså makten, de som förtrycker, de som förvränger Guds ord. Sådär. Han är präst i och med att han offrar. Prästerna skulle på den här tiden sköta offret i templet. Man offrade djur, men han offrar sig själv. Han är ju Guds lamm som offras för världens synd. Så han var präst i och med att han skötte det offret. Och sen är han kung. Han blir mottagen som en kung när han kommer in i Jerusalem. När han rider in på en åsna. Och han kommer en gång komma åter och regera i evighet. Och som de då som tänkte sig att Jesus var Guds son, och som trodde på det väldigt tidigt, de såg ju att de här tre rollerna, det är ju Messias. Det här är ju den som ska komma. Det här är befriaren, det här är den smorde. Det här är Herrens smorde som har kommit. Och därför kallar de honom för Kristus. Det här är den smorde, den som är Kristus. Den som är utvald av Gud, den som är Gud. Det här är Jesus Kristus. Det var treen så att säga. Och det känner vi igen från treenigheten också. Så det är därifrån titeln Kristus kommer, och det är därför Paulus kan säga Kristus utan att nämna ett namn. De som trodde, eller de som var insatta i Jesus och som var nära dem som trodde att Jesus var Guds son, de förstod att här menar man Jesus när man säger Kristus. Hoppas det här har varit till hjälp, och såklart avslutar vi med en bön. O Gud, vi tackar dig för att du sände din son Jesus Kristus för att komma till oss och vara vår befriare, vår räddare, och för att vara kung i våra hjärtan. Ber att du ska välsigna oss alla, de som tittar på det här och de församlingar vi verkar i, så att vi ska kunna sprida ditt ord till alla som vi möter, din glädje och din kärlek i alla möten vi har. I vår Jesu Kristi namn. Amen. Ja, må Guds frid vara med er. Det var allt från prästens vardagsrum. Allt gott.